Wow, vilken dans! Yeah! Hoppas ni har haft en bra vecka där hemma. Precis. Och har ni gjort något grymt eller coolt eller snyggt med Lego eller Duplo? Skicka in det, vet jag. Yes. Vill gott skicka in en film och se här vad Charlie byggde i påsk. Snyggt! Alltså nu är det ju sommarlov och skolavslutning alldeles strax. Eller hur? Och semester! Och sommarfester! Det här året blir sommarfesten lite annorlunda. Precis. Vi kan ju inte vara här i kyrkan eftersom att då skulle det bli för många. Precis. Så om vi inte kan vara här, då kommer vi vara där, hemma hos dig, typ. Precis, så var redo. Men vilket datum är det? Det är 7 juni och all information kommer vi skicka ut till er och era föräldrar. Precis. Och en annan skön nyhet, det är att vi kommer faktiskt ha sjöhagalägare. Jajamän! Ta det från mig. En annan skön nyhet, det är att vi kommer faktiskt ha sjöhagalägare som planerar. Yeah! Men det blir lite annorlunda. Det kommer vara så att varje åldersgrupp ungefär kommer få varsin dag ute på sjöga. Precis. Anmäl dig på hemsidan. Här på hemsidan. Och det är alltså för dig som är mellan 9 och 13 år. Yes! Coca-Cola? Va? Nej, men det är nog samma sak. Men ingen har väl någonsin lärt sig en konsekvens av att dricka cola där det står något annat. Ingen. Ja, för inget kommer ju hända. Eller hur? Ja, just det, jag är själv. What? Är det här normalt? Kid, vad kul att du är med här på Kids-kanalen. Ja, jag vet. Det känns ju verkligen som att du hör hemma här. Ja, det gör jag. Men du, förra veckans challenge, det var ju djuransiktsmålning. Ja, det var jättekul. Men vad målar du dig till för djur? Till det här. Yeah, snyggt. Och här ska vi se några andra som målar sig till några andra djur. Hej, jag heter Angelina och vi hälsar från Argentina. Wow, snyggt alltså! Och här kommer en annan snygging! Denna veckas challenge är... Okej. Okay. 1, 2, 3... Yes! Ni som har sett bäst i test, ni kanske förstår vad det här innebär. Ja, man ska alltså kasta en boll. Valfri boll typ kan man ju säga. Tada! Här är vår. Och så ska den nudda tre saker, föremål. Och sen landa i hatten. Okay. 1, 2, 3, hatt! Exakt. Så det kan typ se ut så här. För att göra det lite mer spännande den här gången. Då har alla som skickar in och som gör den här utmaningen chans att vinna ett pris. Men Eva, vad är det för pris? Kolossala kokosprisbord! Skicka in något så har du chansen att vinna.
Det var någonting som vi glömde förra veckan. Kommer ni ihåg vad det var? Va? Jättebra. Kan man liksom ha med sig den så man inte glömmer bort? Ja. Du kan ha den här på din cykel, i din bil, på jobbet, hemma. Det här kan ni göra hemma. En gyllene regel att sätta upp i bilen eller någonstans. Hjälp! Den gyllene regeln. Den gyllene regeln. Och det kanske är Klas Göran som har skickat ett pappaskämt till oss. Gyllene regeln. Det var kul. Tack för det, Klas Göran. Den gyllene regeln. Den gyllene regeln. Ja. Alltså månadens bibelord. Det var ju det vi glömde. Det var det vi glömde. Okej, ja, men, tack för Klas Göran för påminnelsen. Men så, hur var det nu igen? Allt vad ni vill att människor ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Just det. Bra. Eller hur? Ja, vi kommer för alltid komma ihåg det nu. Den gyllene regeln. Nu kör vi. Alltså pappa, jag tänkte en grej. Vad är det, mitt barn? Jag skulle vilja ha mina pengar. Vad menar du? Ja, men mitt arv. Är du säker? Ska du lämna mig? Ja. Ja. Tänkte det. Ska vi se. 5. 5. Där. Det är väl allt det här då. Ja. Okej. Okay. Mm. Hej då. Hej pappa. Men jag har musik i mina hörlurar. Nej, det räcker inte. Inga pengar kvar. Inga vänner kvar. Vad ska jag göra? Här är grisar. Får bra en grisbonde. Okej. Kan jag få jobba hos dig med grisarna? Jag är jättehungrig. Jag måste ha jobb. Alltså fy vad det luktar. Jag är så hungrig. Jag kan ta lite av deras mat. Kanske jag skulle be mig hem ändå. De som jobbar hos pappa, de måste ju äta mycket godare mat än det här. Grismat. Tänk om han blir jättearg. Han kommer säkert bli superarg, pappa. Åh, vad har jag gjort? Nej. Jag får gå hem i alla fall. Vem är det som kommer där borta? Är det min son? Det är min son! Min son! Han är tillbaka! Min son! Förlåt! Alltså förlåt, pappa! Nej! Kom, nej! Min son, du som har förlorat! Du är tillbaka! Slakta gödkalven, nu är det fest! Ta den här ringen! Ta ringen! Med kläder! Ge mig kläder! Ge mig kläder! Hit med kläderna! Mer kläder! Ta på de här kläderna, inte de här griskläderna. Nu är det fest! Slakta gödkalven! Min son som har död var borta är tillbaka! Hurra! Hurra!
Bibel i borgen fortsätter att leverera. Oh, fantastiskt. Ja, det är ju jämn kvalitet varenda gång alltså. Helt otroligt. Ja, precis. Det är en jämn liksom, som faller hög eller låg. Ja, det är jämnt i alla fall. Jämnt. Och den här gången så var det ju tydligt, hur tydligt som helst vad det var för bibelse. Jajamän. Det var ju, just det. Vet ni det hemma? Hemma nu? Ja, jag hörde, ni visste. Den förlorade sonen. Precis, och exakt. Det är ju en berättelse som Jesus berättar när han vill beskriva Guds kärlek, eller hur Gud tänker lite. Just det, det är bra. Det var ju alltså om, det var ju en man som hade två söner. Och så berättades den om den ena sonen. Precis. Lite mer. Och han säger så här, pappa, jag vill ha ut med arvet nu direkt. Vad menar han med det, arvet? Ja, han sa mer eller mindre så här att pappa, jag önskar typ att du skulle vara död nu så jag skulle få ärva det som jag skulle fått ärva när du dör. Men varför säger liksom inte pappan bara så här, nej, men du får ju vänta tills jag är död, förstår du väl? Ja, precis. Det känns helt rimligt att säga, nej, vänta lite liksom. Men ja, kanske att han tänker så här att pappan vill inte att barnen bara ska göra rätt utan att de ska vilja göra rätt. Alltså att det är viktigt att man har den fria viljan. Just det, att han inte bara styr dem som robotar liksom. Och i berättelsen så verkar det som att pappan så här anar eller liksom hoppas på att sonen ska komma tillbaka. Han så här står och spanar och bara, när kommer han? Men vad gör sonen ens med alla sina pengar liksom? Säger han ens tack till sin pappa? Nej, inte i berättelsen. Och det står att han tar pengarna och går ut och har roligt. Han festar och han strör pengar omkring sig. Så han blir liksom populär. Ja, men det är väl inget fel med att ha lite kul liksom. Så han verkar ju dela med sig till andra. Till sina kompisar. Bjuder de säkert på middag och kanske köper någon kul grej. Och... ja, precis. Han är ingen snåljåp. Han är ingen som stoppar pengarna i madrasserna. Nej. Ni där hemma som stoppar pengarna i madrasserna. Varför gör ni så? Varför ska man stoppa i madrasserna? Nej, det var förr i tiden. Men hans kompisar, det verkar ju inte som att de så här hjälper honom sen när han blir förlorar alla pengar. Nej, inte alls. Utan när hans pengar är slut, då lämnar de honom i sticket. Mm. Och han hamnar, från att ha varit liksom rik och kunde göra nästan vad han ville och äta vad han ville. Vad skulle du äta om du kunde äta vad du ville liksom, typ varje dag? Åh, inte potatis den här gången, för det är inte så dyrt. Ostron. Åh, får man säga oxfilé. Klimatneutral oxfilé, odlad på laboratorium. Just det, exakt. Gjord av mygglarver. Det är det vi skulle äta. Ja, det tar vi. Ja, men sen så fick han ju faktiskt tag i ett nytt jobb. Och det enda jobbet han hittade, det var ju som en grisbonde. Jag vet, min syster hon hade en granne och där hade hon grannen hade hagar liksom med träd och där var det massa grisar som man kring. Och faktiskt när jag var liten då sov jag över hos en kompis och sen när vi åt frukost dagen efter då bara kom det en minigris. Fick en bild på era minigrisar. Ja, men fast i det sammanhanget där Jesus var, då var liksom grisen så här oren. Det var inte så mysigt med en gris. Den här sonen, han inte bara jobbar hos grisarna utan han är så hungrig så han funderar till och med på att äta grisarnas mat. Jo, men grismat och äter grisar, de äter typ så här potatisskal. Det är inte så förtjust i. Precis, men jag tror att potatisskal, om du går till en fin restaurang, då kan du få så här friterat potatisskal, ja, med mögel. I en restaurang, en så här fin restaurang i Danmark, där kan man köpa mögel. Och så tänkte han säkert så här bara, åh hjälp, kommer pappa vara super? Han kanske bara så här, du är inte välkommen hem! Så, och vet ni vad pappa gör? Han bara ser... Så gör han någonting han... som var, som att grisen var oren så var det liksom fult av en vuxen man att springa. Men han springer... lyfter upp sin mantel eller sina kläder och springer så fort han kan. Han kanske sträcker sig i framsidan här låret och liksom haltar sista biten för han har inte sprungit på ett tag. Han kanske får liksom men i flera veckor, han blir sängliggande för han har fått liksom träningsverk järnet i benen. Jättejobbigt, men han gör allt han kan för att komma så fort som möjligt till sin älskade son. Och när sonen böjer sig ner och ska liksom säga förlåt och liksom... Då så bara, nej, men nej, sluta! Du är ju min son! Säg, nu är det fest! Woohoo! Man kan ju tänka så här, hans son har varit ute och spenderat alla pengar på fest. Ja.
Och när han kommer hem, det kan säga, nu blir det ingen mer fest. Du ska skämmas. Men pappa, han ställer till en kanske en större fest till och med än vad den här sonen har varit med om under den här tiden. Alltså de som lyssnar på den här berättelsen, de måste ju ha blivit helt såhär, men hallå, varför säger de inte till honom? Varför blir inte han arg på sin son? Men det är ju lite tema i Jesu liv och undervisning det här med. Om du kommer ihåg förra kidskanalen, det var om Zacchaeus. Och då Jesus säger inte såhär, du är ju massa fel, jag är fel. Utan han går hem och har liksom, ja, det är fest hemma hos honom. Jesus är liksom lite smart, han gör lite tvärtom. Jesus visar ju liksom med sitt liv och med de här berättelserna hur han tycker att vi ska vara mot varandra. Ja, precis. Att som pappan förlåta och som sonen att söka förlåtelse. Så ge förlåtelse och sök förlåtelse. Det är dagens bibel i borgen. Wow. Hej, nu står jag här igen med vår lilla zebra. Vi samlar ju in pengar som era föräldrar kan swisha. Ni ser swishnumret här nere sen. Pengarna går till Tätt i Mosambik. Och där finns det barn som kan läsa om Jesus på sitt eget språk. Det är jättebra. Och nu har vi en specialare med Hope and Soap. Så varje bok de får, så får de även en tvål. Och så får de instruktioner hur de ska tvätta händerna i coronatider. Det är jättebra. Så nu ber vi för pengarna. Tack kära fader. Vi ber att du välsignar de här pengarna. Så att de kommer till barnen i Tätt i Mosambik. Så de kan läsa, få lite glädje. Och att de kan tvätta sig med tvålen och hålla sig friska. Amen. Sofie bara mamlar. Det hon säger, det är nästa söndag, då ska vi fira mors dag. Och det ska vi göra här i Kidskanalen. Plus att hon kommer att göra det uppe i vår vanliga gudstjänst också som vi sänder. Vilken fantastisk dag vi ska ha. Ta och filma in ett klipp där du hyllar din mamma, säger att du älskar din mamma. Eller talar om vad din mamma är bra på kanske. Ett klipp, skicka in till oss. Så kan vi visa det här. På mors dag. Mamma, visa. Mamma. Vi vill ju visa hur mycket vi älskar våra mammor. Vi på Kidskanalen sänder till alla mammor. Nästa gång vi kör. Skicka in. Ja! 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 Det var allt för den här veckan. Vad kul att vi... Det var allt för den här veckan. Vad kul att ni fortsätter att kolla på Kidskanalen. Men innan vi säger hej då så vill vi be för er och tillsammans med er. Och vi vill be att vi ska kunna förlåta varandra. Pappa, kanske att du behöver be din pappa om förlåtelse, din mamma eller någon kompis. Och då ber vi om att vi ska få mod att göra det. Och också mod och kärlek att kunna förlåta. Okej, vi ber. Gud, tack att du vill förlåta oss. Hjälp oss att förlåta de som har gjort fel mot oss. Och hjälp oss att söka förlåtelse utav de som vi har gjort fel emot. I Jesu namn. Amen. Precis. Glöm inte, som hon säger, att skicka in till mors dag och till den här challengen 1, 2, 3, hatt. Yes. Så ses vi nästa vecka. Hej då! Kul att du var med i Kidskanalen idag. Ja. Det är en superbra challenge också. Och vill du vara med och vara med i Kidskanalen som ett kid, som kid? Så hör av dig så får du också vara med. Alltså kid. Ja. Jag har gjort något jättedumt. Säg hallå, säg då. Säg då. Är du beredd? Ja. 3, 2, 1. Säg det. Jag råkar använda permanent penna. Prank! Välkommen till Kidskanalen! Prank! Och det där var ju permanent, men Tatuering i facet.